este viaje, pero todavía no sé por qué yo tengo que hacerlo. No hay nada para vos, Aira. Nada. Nu har jag sett en film som heter Sin Nombre, eller Utan namn då på svenska. Och det är, kan man säga, ett sorts flyktingdrama. Och lite flyktingdrama i, på olika nivåer. För det är flera personer som flyr i den här och filmen och av olika anledningar. Dels är det en tjej från Honduras som heter Saraya som flyr med sin farbror och sin pappa på ett tåg. Och de ska åka upp till den amerikanska gränsen för att ta sig in i USA. Sen får vi också följa en kille som heter Kaspar som är gängmedlem i Mexiko. Och han tar sig an en ny medlem i det här gänget, en 11-12-årig kille som kallas för Smiley och blir lite hans mentor. Sen efter att det har hänt lite, de får lite problem med det här gänget så han måste fly. Och så han hamnar på samma tåg som Saraya. La bruja, toco en voz de miedo. Vas a llegar a los Estados Unidos, pero no de la mano de Dios, sino de la garra del diablo. Det är verkligen ett drama som berör. Trots att det är deprimerande så är det precis så som film ska vara. Det ska kännas i hjärtat och i magen. Tarde o temprano el sol lo va a encandilar. Vamos a correr la voz. Det blir en 4 helt klart och det tror jag inte jag kommer ändra på sen utan det är ett betyg som kommer bestå. Att, för det var väldigt starkt och man blev väldigt berörd. Alltså man kändes nästan lite deprimerad på grund av deras... De har ju någon form av mål, det vill säga att ta sig till USA men det ligger väldigt, väldigt långt borta och de lever dag för dag. Så att det, men det är ändå väldigt starkt och välgjort filmen så att det är helt klart en 4.